Vi kör den som den är nu, med toppen helt original. Helt original 530. Den har aldrig varit planad. Det enda som är modifierat på den här nu då, jämfört med en originalbil, eller ja, en helt standard V230F, det är grenröret, det är ett extraktor. Och det orkar jag ärligt talat inte byta tillbaka till original, för jag är tvungen att bygga om hela lagersystemet. Det får vara så helt enkelt. Men det ger, ja, vad jag har mätt upp så gav det knappt någonting, inte på den här nivån i alla fall. Kanske när man kommer upp högre att det är restriktivt, men original alltså. Men jag skulle inte tro det. Inte för en bra bit upp. Utöver det så är det ju, den körs på etanol. Det var mest bara för att det är kvar i tanken. Sen är det andra spridare. Röda Saab, som de kallas. De är 340 någonting, tror jag. Och utöver det då, så är det också, jag vet inte om man har kollat det, jag har ju lagt upp något tidigare klipp för ett tag sedan. Så är det ett megasquirt, eller microsquirt i det här fallet, inkopplat också. Så att den går att mappa. Och egentligen hade jag tänkt att köra med LH så långt det gick för att testa. Se vilken skillnad det blev däremellan. Men problemet var att jag testade 3 stycken som jag får tag i. Och det är någonting som går fel i de här. Det är någonting med landarregleringen så att de går fett så in åt helvete. Den klarar inte av. Någonting går sönder i dem. Och jag har inte lagt mer större energi på att försöka hitta fel och laga, för att när man ändå skulle byta ut det så kände jag att det är dumt att lägga tid och energi på att laga något som ändå ska bort sen. Så därför blev det att jag stoppade i microsquirtet direkt istället. Så annars är den här helt standard då. Och jag tänkte börja med lite olika kammar. Den som sitter i just nu är en A-kam. Det bara blev så när jag monterade ihop den. Ställbart kamdrev. Jag stoppar nog dit det. Så kan jag justera den och se om man känner någonting på det med A-kammen. Sen byter vi kam. Stoppar vi en original M-kam och kör med den. Nej, så det om det. Vi kör väl igång med den här då. Får vi se vad det lämnar. Jag ska byta drevet först. Får ni se. Där. Jag har ju en markering där. Och så en på drevet. Och sen stämmer det där uppe så ska det stämma där nere om det inte har kuggat. Men sen har du även... Nu ska vi se. Ser man det där? Där har du spår i remskivan. Där. Och sen är det svårt att se, men du har en nollmarkering på kåpan. Här bakom. Så de ska stå mot 0 där. Och när den står på 0, då tar vi 15. Kan vara 17 också på vissa bilar. Släpper på spännan. Så drar vi remmen där. Mot insuget. Mot förarsidan. Drar vi åt igen. Jo, låt remmen sitta kvar. Om ni inte har mött i knack. För då blir det väldigt svårt att ta bort den här. För ni kommer bara snurra på kammen. Tar vi mot i knack. Så stoppar vi dit den istället. Kan man kontrollera att det ser bra ut här allting. När man ändå är här. Att det inte läcker olja och att rörpinnen ser schysst ut. Då går den av. Då har ni ofrivillig vanos kan man säga. Där är vi 0. Hänger vi på remmen igen. Då startar vi upp och varmkör. Vi kör.
fått upp lite temperatur i grejerna. Vi kör en till, för jag tror inte att jag hade nått upp i temperatur på den första där. Så vi kör en fjärde. Vi räknar bort den första vi körde där med. Ska ner i temperatur först lite bara. Jag är uppe i 86. Ska ner till 84 i alla fall. Ja, där kör vi. Vi vrider om kammen så ser vi vad som händer. Sådär då. Då har vi vridit kammen 2 grader. Så vi ska starta recording där också. Då har vi gjort det. Kan vi ta bort så det inte blir så kladdigt på skärmen. Vi loggar och så kör vi. Ska upp lite temp först också. Där kör vi. Tappade vi 3 hästkrafter. I alla fall vid piken. Och vi flyttade egentligen inte kurvan någonting där nere heller. Så att det där blev jättedåligt. Men nej, det där var åt fel håll. Jaha, vi provar igen då. Åt andra hållet. Gör vi. Så vi startar. Nu kör vi. Logga skulle vi göra också. Så. Ja, Volvo var inga dumskallar faktiskt. Det kan man lugnt säga. Det var de verkligen inte. Ja, ni ser ju klart och tydligt. Det vi har som mest hästkrafter, det är med kammen helt nollad. Det man gör med att vrida, det är att flytta kurvan, men som sagt, det blir ju bara sämre i princip överallt. Visst fick vi mer effekt på slutet, men vi tappade ju också hela vägen annars. Och det lilla som skilde där var ju inte speciellt mycket. Det är liksom 5 hästar, 4 hästar. Det är väl dit jag kommer med den här kammen och den här setupen. Så ja, då byter vi kam då.
alltså monterat kammen, M-kam. Den är nollad. Nej, men vi kör. Vi är uppe i temperatur. Vi startar en loggning. Vi kör ett svep. Då kör vi. Och gör vi likadant som vi gjorde innan. Vi kör 4 stycken. Det där var lite kul. Eller ja, vad man nu ska säga. Spännande. Den där A-kammen är alltså bättre. Men ja, strunt samma. Vi kör en till. Nu verkar vi ha fått upp temperaturen och allting. Ja, 87,7 på sista. Vi kan sluta logga så. Vi kan stänga av. Och så ska vi ta och räkna lite. 87,7 plus 87,1 plus 85,1. 259 delat på 3. 86,63. Nej, jag går ut och vrider lite på kammen. Får vi se om vi kan hämta hem någonting. Jaha, då har vi vridit på kammen igen då. Ja, vi startar. Så där då, nu har vi äntligen nått temperatur. Då kör vi. Vi tar och gör ett medelvärde 88,26. Men nu har vi vridit den, nu har vi vridit den åt andra hållet. 2 grader. Så ska vi se. Så vi startar upp. Det här är ju bara effekt, de här siffrorna, medelvärdet. Det är ju bara effekt, max. Peak horsepower. Mer än vriden 2 grader plus. Så gav den mest. I princip överallt. Så att A-kammen vinner ju över M-kammen, kan man ju lugnt säga. Ja, nu ska jag väl byta kam igen då. Jag ser inga tendenser till att det är värt att vrida på den och mer åt något håll. Det tjänas nog ingenting till. Nej, men jag ger mig där så byter jag kam igen. Ja, vi startar igen då. Så testar vi med T-kammen. Kör vi nollad T-kam och testar med den. Temperatur. Så
Vi kör. Vi loggar. Dra på trissor. Det är tekam man ska köra alltså. Roligare så där blev det inte. Kan vi kolla här då. Okej, vi tar den bästa mot den bästa. Så. Att det är möjligt att det bara skiljer, vad var det nu då? Två hästar någonting. På piken. Vid effektmax. Men om ni ser här liksom, här har vi tappat mellan 2 och 7 hästkrafter på slutet. Så toppeffekt är inte allt. Vill jag att folk ska förstå. Utan det kan vara en jäkla skillnad. Även om pikarna är på samma ställe och de är ungefär lika mycket effekt. Maxeffekt. Så kan ju kurvan se helt annorlunda ut. Så att det kan man tänka på. Nu går jag ut och vrider den åt andra hållet då, så ska vi se om det hjälper eller blir sämre. Ja, jag vet inte om jag riktigt gjorde något avslut där. Så att det här är en dag efter jag körde alla kammar. Och ja, ni ser ju resultatet själva där. Jag har inga fler kammar just nu att köra med. Men jag tänkte väl försöka köra så många originalkammar jag kan. Det kan väl vara kul för folk att veta mer exakt, så man inte gissar och läser på forum som inte stämmer. Det folk bara gissar. Men vad jag har sett så är det ingen som har gjort stora kamtest och lagt upp resultat i alla fall. Men jag kan ha fel. Det kanske finns ute. Men som sagt, jag ska försöka få tag på, det hade varit kul att testa en K-kam och en V eller VX3, eller båda två kanske. Kul att testa hur mycket man kan få ut utan att behöva lyfta toppen. Så kommentera gärna om ni har några idéer och förslag och tips på vad jag kan prova. Utan att lyfta toppen nu då, till att börja med. Och sen framåt så ska det bli både lite planing, portning, andra ventilfjäder ska jag med också såklart. Jag ska få tag i alla fall en VX3 och kanske en K-kam. Ska försöka och testa dem. Så har vi hela listan liksom med helt orörd topp och alla originalkammar. Nollade 2 grader plus, 2 grader minus. Och tack som tusen för att ni gillar, kommenterar och prenumererar. Och det får ni jättegärna fortsätta med om ni vill stödja. Vi syns i nästa video.